Det här är DJI Neo. Supersmidig, supergullig, väger 135 gram, kostar från 2 500 spänn och filmar i 4K 30 bilder per sekund med samma kombinerade gimbal och mjukvarustabilisering som Avata 2. Och den kan också ta stillbilder i 12 megapixlar. C0-klassad, liksom miniserien, så perfekt för nybörjare som vill flyga så bekymmerslöst och fritt som möjligt utan att behöva tillstånd, samtidigt som du har möjligheten att testa på äkta FPV-drönarflygning. Om du vill säga, för Neo är nämligen väldigt mångsidig och redan från lansering så är den väldigt flexibel i hur du kan välja att styra den. DJI har valt att inte marknadsföra den här som en FPV-drönare, även om den ser ut som en, utan mer som en personlig vloggdrönare som antingen flyger, följer och filmar dig helt automatiskt eller som du kontrollerar via ett av flera möjliga manuella styrsystem. Köper du drönaren i standardkittet så får du med ett batteri och ett par extra propellrar. Ingen handkontroll. Och i det utförandet så kan den ses som DJIs absolut billigaste och snabbast startklara och nybörjarvänliga drönare någonsin. Styr manuellt med din mobiltelefon via DJI Fly-appen och virtuella spakar. I och för sig då med begränsad rörelseprecision och wifi-räckvidd upp till 50 meter. Eller automatiskt via kreativa automatiska fotofunktioner som du aktiverar antingen med ett knapptryck ovanpå själva drönaren eller med hjälp av röstkommandon. Sätt bara på drönaren med kameran riktad mot dig så här, så att den lär sig känna igen dig. Och sen kan den lyfta och landa direkt på din handflata och kommer att följa efter dig med hjälp av intelligent AI-motivspårning. Och den här AI den vet skillnaden på dig och dina vänner eller andra förbipasserande. Så att skulle andra personer komma in i bild mellan dig och drönaren så kommer den bara att ignorera dem. Den fortsätter att hålla fokus på dig. Väldigt smart. Du har 6 stycken intelligenta så kallade shooting modes att välja mellan beroende på vad du vill ha för kompositioner. Till exempel att drönaren cirkulerar runt dig på olika sätt med motivet i fokus. Eller åker uppåt och bakåt till exempel för att avslöja ett större sammanhang som en vacker naturplats, naturmiljö eller storslagna gruppselfies ska vi säga. Du har 22 GB inbyggd lagring som räcker för ungefär 40 minuters videoinspelning i 4K 30 och för första gången så har du också inbyggd kompatibilitet med DJI Mic 2 så att du kan spela in ljud, till exempel vloggmonologer direkt i drönaren. DJI Fly-appen kan sedan synka video och ljud automatiskt och även bearbeta bort propellerljudet från dina inspelningar. Om du däremot är ute efter att lite mer aktivt styra och flyga med drönaren så är det första och billigaste alternativet att köpa till den här DJI Motion-kontrollen för styrning via handgester. Det är väldigt skojigt och intuitivt till en början och signalöverföringen är mycket bättre än via telefonen. Men ändå lite begränsande tycker vi, framförallt vad gäller vertikal manövrering, till exempel om du ska snabbt upp för en trappa eller göra dykningar eller sådär. Och det är egentligen samma begränsningar som fanns med Avata. Om du vill ha lite mer precis kontroll med traditionella styrspakar så rekommenderar vi starkt att köpa Flymore-kittet. För då får du, förutom 2 extra batterier och en laddhubb som laddar 3 batterier samtidigt, med den så kallade RC-N3-handkontrollen som använder mobiltelefonen som skärm, men fysiska spakar för manövrering av drönaren. Med laddhubben så får du också ut snabbare laddcyklar per batteri, upp till 60 watt jämfört med maximalt 15 watt via USB-C-laddning rakt in i drönaren. Eller då om du vill ha ett komplett FPV-kit för sportig och uppslukande flygning så kan du köpa drönaren för sig och sedan komplettera med den här RC3-handkontrollen samt 3:e generationens DJI FPV Goggles som båda är fullt kompatibla med Neo. Då sticker i och för sig kostnaderna iväg en del, men det blir fortfarande den billigaste instegslösningen från DJI för äkta FPV-flygning. Med RC3 och Goggles så har du också möjlighet att flyga helt manuellt, precis som på den större Avata 2. Vi har testat och vår uppfattning är att det går att öva in sig på Neo som nybörjare, men ju hårdare du försöker flyga ju mer utmanande blir det. Den större och kraftfullare Avata 2 känns både följsammare och mer förutsägbar. Vill du så kan du också koppla ihop din mobiltelefon med Goggles 3 och använda den som en extra skärm. Om du till exempel vill sätta FPV-glasögonen på en familjemedlem och låta dem ta del av FPV-upplevelsen också. Notera att oavsett om du använder Motion Controller, RC-M3 eller RC3 plus Goggles-kombinationen så får du samma överlägsna räckvidd jämfört med att bara använda mobiltelefonen via Wi-Fi. Och vill du ha så snabb och smidig redigering som möjligt av dina videor och vloggar
så kan du importera dina videor och bilder trådlöst från drönaren direkt till DJI Fly-appen. Där du har möjlighet att klippa, redigera och även retuschera lite grann på nybörjarnivå. Neo har inget krockdetekteringssystem men däremot inbyggda propellerskydd som ni ser och är byggd för att tåla en hel del smällar och mindre krascher. Vi rekommenderar såklart DJI Care om du vill ha en bra försäkring mot skador och krascher, som är väldigt billig ska sägas att köpa till den här drönaren. Neo flyger i ungefär 18 minuter, så riktigt bra batteritid trots det minimala formatet. Och den har vision-positionering och return to home i sitt grundutförande, så den återvänder till startpunkten automatiskt vid kommando eller om batterinivån är för låg. Dock som sagt då utan intelligent krockdetektering. Neo, antingen i standardkit eller i Flymore Combo, finns såklart att beställa i vår webbshop. Även de här olika handkontrollerna och Goggles 3 samt DJI Care i 1 eller 2 år. Ni kan se fram emot fler YouTube-videos från oss väldigt snart om Neo. Och ni är varmt välkomna att höra av er till oss såklart på sociala medier, mail eller telefon om ni har några frågor om den här produkten. Tack för den här gången, flyg försiktigt och så ses vi i nästa video. 3, 2, 1.